Tjenare, Per här från Tipsarena. Nu är det dags för utlottning av iPhone X. Ni är 37 stycken som har varit med, så nu ska en av er bli vinnarna av den här. Det är ni som har signat upp via oss på Tipsarena och gjort en insättning och spelat för. Så att nu ska vi lotta ut den här iPhone X:en, och det blir lite analogt, för vi finns ju på internet. Så att alla har ett namn, en lapp med sitt namn som är med. Och jag gör den här EFA-grejen, jag blundar här och shufflar runt lite. Och så tar vi den här. Här är vinnaren, iPhone X. Vem är det? Man är nervös där. Gabriel G. Största gratulationer från oss. Gabriel G. vinner alltså iPhone X. Det är grym telefon faktiskt. Det är men kul. Så Gabriel G, du kommer få ett mail. Och hur vi går tillväga så tar vi reda på allting. Vi kommer ha massa mer kampanjer sen i framtiden. Så häng med på tipsarenan.se i framtiden också.